Nyamko Sabuni, du är välkommen hit. Hej! Hej. Tack för ditt tal. Tack själv. Välkommen. Hej. Vi har aldrig träffats, men hej. Vi har träffats. Hur mår du? Men jag är, ja, så, jag är så vaccinerad. Sätt dig ner, ta lite vatten. Jag är så vaccinerad, men jag har en njursjukdom. Men nog om mig, nu ska jag prata om dig, Nyamko. Ja, det är bra. Du pratar mycket om förorten, utsatta områden och speciellt kvinnor i utsatta områden. Hur kommer det sig? Misslyckad integration. Jag är själv barn till flyktingar, så jag har ju gått igenom den här processen. Och misslyckad integration är ju det som gjorde att jag ingen kom in i politiken. Jag har egentligen aldrig varit intresserad av politiken. Men jag följde samhällsdebatten och jag var ordförande för Afrosvenskarnas riksförbund. Och vi berättade om våra erfarenheter. Och politiker då tog inte till sig våra erfarenheter. Då bestämde jag mig, nu går jag in där politiska beslut fattas. Och det här är den enskilt viktigaste samhällsfrågan vi har att lösa. Det handlar om skolresultaten, det handlar om trygghetsfrågor, det handlar om jämställdhet, det handlar om demokrati. Allt det där, kan vi lyfta förorterna, då har vi lyft hela landet. Jag tänkte på det du sa om att ha flera barn, om att, att välja, oavsett om man ska välja att skaffa flera barn eller om man vill jobba. Så tänker jag, är det alltid ett val? Nej. Människor ska skaffa precis så många barn som de vill. Mm. Men samhället ska inte ha stöd som får människor att känna sig förväntade att göra på ett visst sätt. Mm. Och jag har mött många kvinnor i utsatta områden som tycker att de känner förväntan i familjen, om det är männen, om det är släkten. De känner förväntan att de ska skaffa fler barn, för att flerbarnstilläggen innebär också större möjligheter till bättre försörjning. Mm. Och den typ av stöd från staten menar jag är olyckligt, därför att kvinnor ska skaffa barn för att de vill, inte för att det flerbarnstillägget betalas ut. Mm. Därför vill vi att man ser över på vilket sätt ska man värna barnbidraget, på vilket sätt värnar man familjernas rimliga levnadsvillkor utan bidragsstöd som innebär att kvinnor pressas till att bete sig på ett sätt som de inte önskar. Men om de bidragen då är nästan grundläggande ekonomiskt för att människor kan överleva när det redan finns barn, vad ska vi göra då? Nej, men vi vill inte avskaffa barnbidrag. Barnbidrag är viktigt och som jag säger, familjerna måste få rimliga levnadsvillkor, men det måste inte vara kopplat till att en kvinna ska föda fler barn. De får man ju föda efter egen vilja, men man ska aldrig känna sig pressad att föda barn därför att det ger mera bidrag. Då får man fixa det på annat sätt. Jag menar, vi har många olika typer av bidrag som vi menar är nödvändiga att ha. Det är bostadsbidrag och så vidare. Men bidrag som blir kopplat till att en person känner sig pressad och beter sig på ett visst sätt, då menar jag vi är på ett sluttande plan och det måste vi uppmärksamma. Och hur vet ni att det handlar om mötet mellan att känna pressen på att skaffa fler barn och det här barnbidraget? Jag har pratat med många kvinnor i utsatta förorter. Där är mina miljöer. Jag är ute mycket, jag träffar kvinnor, vi pratar. Och kvinnor pratar mycket förtroligt i sammanhang där man är ensamma. Så att det här känner jag till. Och det här är det lite som när jag började prata om hedersförtryck i början på 2000-talet. Som ny politiker i riksdagen, då var det också så här, men hur vet ni det, hur vet ni det? Nej, men kartlägg det då. Och så har vi kartlagt och så visade det sig att det är ett rejält problem med många unga barn och unga som lever med olika typer av begränsningar som vi aldrig skulle acceptera för andra barn och unga i vårt samhälle. Det är likadant här. Det är inte kartlagt, men jag har mött många sådana. Min partisekreterare som har jobbat konkret med projekt, för jag kom ju som politiker på besök. Jag var ju föreningsmänniska också och mötte människor, men hon har ju jobbat konkret med projekt i förorter och möter samma typ av berättelser. Och vi menar att det är dags att vi försöker göra någonting åt det. Nyamko, ja. Du är en person som har varit i politiken väldigt länge, som har kallat det här kommande valet för ditt revanschår, eller det ska bli ditt valår. Och därför är det viktigt att ställa frågan, vad tror du egentligen är viktigast för att stärka demokratin enligt dig? Jag tror det är viktigt med den svenska traditionen av folkrörelser och att vi har folkrörelser också i
de utsatta områden. Att vi stöder alla människor, alla feminister i utsatta områden som vill jobba för mer jämställdhet. Alla som vill bistå till att till exempel hjälpa barn med läxor. Alla som är ute och föräldravandrar. Den typ av folkrörelse pratar också om demokrati och förstärka demokrati. Sen är jag ju imponerad. Jag tog ju del av en rapport som Global Village presenterade häromdagen om den Sverige-somaliska gruppen som visar sig att det är högt valdeltagande i den. Och hemligheten är ju att somalierna själva har tagit ett ansvar att prata med varandra, uppmana varandra att gå och göra sin röst gällande. Och så fick man högt valdeltagande. Så att mötas, att organisera sig och att prata med varandra och delta i de offentliga samtalen är det bästa vi kan göra för att öka medvetenheten om demokratin och vara delaktig i den. Och om vi ska prata bostadsmarknad så har du varit väldigt vokal med att påvisa att den inte fungerar. Hur ska vi på bästa väg, eller vad är er vision för att få den att fungera bättre? Ja, vår vision är att alla i samhället som vill och behöver en bostad också ska ha det. Och vi ser att dagens lagstiftning och regleringar kopplat till hyresbostäder framför allt, den har ju skapat långa kötider. Det är i genomsnitt 9 år man måste stå i kö för att få tillgång till en bostad. Den har skapat en andrahandsmarknad som framförallt drabbar de unga som vill ha sin första bostad. Och den är väldigt dyr, andrahandsmarknaden, andrahandskontrakt. Den har skapat trångboddhet därför att den som en gång flyttat in i något större flyttar sällan ut därifrån. Så att människor bor inte kanske efter önskan utan mera då efter kostnaden. Man skulle kanske behöva bo mindre eller bo större, men det finns mekanismer som förhindrar de här flyttkedjorna. Och det hindrar människor att flytta runt om i vårt land. Det är svårt att komma till Stockholm till jobb och studier och tro att man ska hitta en bostad. Allt detta vill vi förändra. Och då är en del är lagar. Vi har ju plan- och bygglagar som är krångliga. Man kan överklaga. Ibland så överlåts inte mark från kommun till byggföretag som vill bygga. Så det måste vi förenkla. Upplåt mark. Se till att förenkla plan- och bygglagar. Se till att minska tiden från idé om att bygga till att man faktiskt har färdigställt bostäderna. Sen, för att vi också ska få bättre byggande, så tror vi att man måste ha det vi kallar för fri hyressättning i de nya bostäderna. Det vill säga att marknadshyror. Nej, ja, jag vet att Vänsterpartiet vill kalla det för marknadshyror. Det är faktiskt inte marknadshyror. För marknadshyror skulle innebära faktiskt att alla hyresbostäder i landet och att det inte finns någon reglering heller. För att också här kan man ju, om det blir för hög hyra, så har ju du rätt att överklaga den. Det är bara det att det blir inte bruksvärdesprincip som vi har i befintlig bestånd. Och det ska vi behålla. Den här utredningen är beställd för att skydda befintliga bestånd. Hyrorna ska inte förändras, de ska vara som de är enligt principerna. Och de nya ska få då lite högre priser eftersom man sätter priset som hyresvärd. Men min övertygelse är ju det att på en marknad där utbudet motsvarar efterfrågan så brukar priserna stabilisera sig. Jag misstänker att andrahandsmarknaden i Stockholm idag är mycket dyrare än om vi skulle få flera nya byggda bostäder som sätter fri hyressättning. Den känslan har jag. Så skulle det ske. Men vi kan ju inte bygga verkligheten på en känsla när det faktiskt behov finns att, som jag själv, bostadssökande, att komma in i arbetsmarknaden. Nu utgår jag inte bara ifrån mig själv, men det är en väldigt vanligt förekommande situation. Vad är det för typ av bostäder Liberalerna vill ska byggas då? Ska det vara hyresrätter? Ska det vara privata bostäder? Och vad går taket? Hur dyrt får det bli? Vi sätter ju inte hyrorna. Och det är så att idag byggs det bostadsrätter därför att folk då som har pengar kan ju köpa då sin bostadsrätt. Hyresrätter byggs i mindre utsträckning därför att det är inte tillräckligt lönsamt. Jag vet att Vänsterpartiet föreslår att AP-fonderna ska finansiera byggande. AP-fonderna är pensionärernas pengar. Pensionärernas pengar ska aldrig användas till att lösa andra samhällsproblem. Med det sagt så är det redan mycket AP-fonderna som investerar dagens byggande. Men de bygger bara så mycket som det är lönsamt att bygga samhället. Och det betyder inte mer än så här. Om vi jämför med Finland som då har fri hyressättning sedan 20-25 år tillbaka. En etta i Finland
kostar lika mycket, om till och med kanske lite mindre. Jag har sett en hyra på mellan 6 och 9 000. En etta, alltså i Helsingfors, en etta i Stockholm kostar minst lika mycket på andrahandsmarknaden. Så de priserna får många unga människor och andra leva med redan idag. Så låt oss få ett system som är transparent, fungerar bra. Där byggherrarna ska konkurrera om hyresgäster. För det är också så. Men det bor ju typ inga människor i Finland. Alltså det bor ju så många, alltså ja, men de bygger ju så att det motsvarar efterfrågan. De bygger lika mycket som Sverige. De har hälften så stor befolkning som vi och bygger lika mycket som vi. Så ni förstår, vi borde bygga dubbelt så mycket som Finland för att nå till samma nivåer. Och det gör vi inte. Gärna för mig. Ja, precis. Vi har ju fått, vi har ju samlat in här under våren massa frågor inför ditt besök från folket. Och då har vi en videofråga och vi ska kolla på den här. Ja. Hur vill ni underlätta för de kvinnor som har svårt att komma in i vårt samhälle? Ska jag svara på det, va? Ja. Alltså, nej, men den är till dig. Den är till mig. Jo, men det är ju precis väldigt mycket det som jag har pratat om i mitt tal och som vi pratar om här. Vi måste ju se till att kvinnor kommer i utbildning. Vi måste se till att arbetsmarknaden öppnas för fler genom att det startas fler företag, genom att människor kan anställas. Den offentliga sektorn kan också anställa fler. Så att vi måste se till att också den invandrade kvinnan känner tillräckligt mycket frihet, att den både kan söka sig till utbildningar och till arbete och att vi skapar de förutsättningarna. Och därför menar jag till exempel bidragssystemet får inte motverka detta. Mm. Utbildningssystemet får inte motverka detta. Åtgärder som staten sätter in måste vara jämlika. Vi vet att kvinnor idag får sämre åtgärder än männen får. Och det är helt oacceptabelt. Mm. Men jag menar, det låter ju helt självklart att man vill skapa den förutsättningen. Men har du några praktiska exempel på hur ni vill göra det? Mm. Jag berättar ju om några här. Vi har ett förortslyft med över 200 förslag som täcker in bostadsfrågor, arbetsmarknad, utbildningsfrågor, jämställdhet och kampen mot extremism och så vidare. Så där har vi massa konkreta åtgärder och vi är övertygade om att kan vi genomföra vårt program så kommer vi inte ha utsatta områden 2030. Så min uppgift är helt enkelt att sprida de budskapen så mycket som möjligt. Vi har ju förslag för hur vi sänker trösklarna in till arbetsmarknaden som jag berättade. Det måste vara lönsammare att arbeta än att leva på bidrag. Det kan inte vara så att det är två arbetssökande vuxna med 3-4 barn ska känna att nej, om jag börjar jobba så kommer vi förlora, vi går back. Sånt system är inte bra. Vem vill jobba för att gå back ekonomiskt? Jag skulle inte vilja det. Tror du att det är många som resonerar så? Om man går back ekonomiskt? Nej, tror du att det är många som resonerar att man hellre vill gå på bidrag? Nej, jag säger att vi bygger ju in bidragssystem som gör att om en familj, två vuxna arbetssökande, 4 barn. Om man kommer in, de första jobben är oftast lägre betalda jobb. Då går man back ekonomiskt. Mm. Jag tror inte den familjen har råd att gå back ekonomiskt. Nej. Och därför pratar vi sänk skatten för de med allra lägsta inkomster. De ska kunna behålla en tusenlapp kvar i plånboken, för då börjar det löna sig att arbeta. Och därför säger vi också att bidragssystemet måste ses över, till exempel det här med föräldraförsäkring. Att man delar lika, eller man har de här öremärkta månader. Också mannen ska kunna vara hemma för att kvinnan ska kunna vara utbildningsaktiviteter i praktik och annat arbetsförberedande. Om man är ett straight par. Ja, exakt. Men tack. Om du får komma på jobbintervju. Jag tror faktiskt att de flesta som har problematiskt är ju de här heteroparen. Jag tror det där är ju det största problemet, därför säger jag så. Men du, Janko, här kommer en till tittarfråga. Är du redo? Mm. Jag tycker att ni politiker ofta pratar om min stadsdel utifrån alla problem. Kanske för att den räknas som utsatt. Varför lyfter ni inte också allt det positiva och vackra som finns i utsatta områden? Ja, fast det tycker jag vi gör. Jag gjorde det i mitt tal. Jag lyssnade också på Annie Lööf faktiskt. Tyckte hon gjorde det. Och vi ska lyfta det vackra. Och jag tycker ändå att det vackra är det normala.
Det som oroar mig som politiker, det är det som inte fungerar. Och det är därför jag har fokus på det. Om jag som politiker bara ska måla det vackra, det rosiga och så vidare, då känner jag mig inte tillfredsställd. För jag vill jobba med de stora utmaningar vi har. Under hela mitt politiska liv har jag jobbat för de här frågorna mot ett politiskt etablissemang som inte varit redo att ta tag i problemen. Det kommer i efterhand. Först senare, 10-15 år senare, då börjar regeringar genomföra den politik jag talade om i början på 2000-talet. Varför kan vi inte bara ta tag i de här frågorna? Och jag tror att det handlar om dem, inte om oss. Mm. Jag är en del av dem och jag vill göra någonting åt det här. Jag vill att fler barn ska känna att de har en framtid att se fram emot. De ska ha lika möjligheter som barn i villaförorter. Och det verkar inte störa speciellt många politiker om inte skjutningarna börjar komma till villaförorten. Då kanske de bryr sig. Men då är det för sent, för folk här lever redan med en oro, otrygghet, och det är helt oacceptabelt. Nästa fråga. Jag minns när du inte ville kalla dig för feminist för några år sedan. Skulle du kalla dig själv för feminist idag? Och vad vill du göra för jämställdheten i Sverige? Det är sånt, det är jag som har ställt den frågan. Jag tänkte det är bara en tittarfråga. Ja, jag vet. Det har gått in där. Du har ju tittat en del. Ja. Nej, men låt mig säga så här. Jag tror att jag är en av Sveriges främsta feminister. Hela min drivkraft är just feministiskt. Men jag har bara lite svårt för att begrepp, epiteter ibland i vårt samhälle i debatten alltid betyder mer än konkret handling. Liberal, och det ogillar jag starkt. Så att liberal är det fantastiska. Hade jag varit socialist eller konservativ, då hade jag behövt förtydliga det med att jag är dessutom feminist. Mm. Men som liberal är man allt detta. Man är antirasist, man är demokrat, man är feminist. Det är det handlar om. Individen i centrum. Men visst, jag är en feminist av högsta rang. Jag är liberal. Yes. Jag har en fråga. Kan jag ta nästa? Du får köra på. Yes, alltså en tittarfråga. Jag trodde att Liberalernas absoluta motvikt var Sverigedemokraterna. Varför vill ni inte ingå ett samarbete med S och MP istället för med SD? Mm. Det beskrivs så att vi ingår samarbete med SD. Jag ska säga det att vi har alla partier i riksdagen efter väljarnas dom att förhålla oss till så som valresultatet blir. Och antingen så bestämmer vi oss att framåt nu, precis som i början på 1900-talet, så ska Socialdemokraterna styra och leda det här landet. Socialdemokraterna gjorde mycket bra i början på 90-talet och så vidare. Vi har själva som parti varit med och hjälpt till att bygga detta land tillsammans med Socialdemokraterna. Men Socialdemokraterna har inte idéer för det nya Sverige, för det nya Sverige som präglas av mångfald, nya kulturer, nya behov. Där saknas idéer. Varför då? Ja, varför? Det får ju du fråga dem. För att de representerar väl en typ av grupper i samhället som inte handlar om sådana som jag tycker att jag kan identifiera mig med. Men du tycker att SD har bättre framtid? Nej, vi söker samarbete med borgerliga partier. Det är inom borgerligheten som vi kan få mest gjort på de områdena som jag tycker är viktiga. SD, eller Vänsterpartiet för den delen, är realitet att hantera i riksdagen. Och nu säger alla, ja men som Centerpartiet, vi kommer inte samarbeta med Vänsterpartiet. Ja men okej, okay. Då blir det extraval eller också så måste du samarbeta med Vänsterpartiet i så fall. Men det är en realitet att hantera. Det är ingen man söker stöd eller samarbete med. Men nu pratar vi om Vänsterpartiet, vi pratar om Sverigedemokraterna. Nej, men jag säger det. Vi söker inte samarbete med Sverigedemokraterna. Vi söker en borgerlig regering som kommer få hantera realiteterna i riksdagen. Och där finns också Sverigedemokraterna. Snabb fråga, Janko. När du identifierar dig som liberal, det är någonting som inte utesluter din feminism som du påvisar. Och då undrar jag, liksom, hur förhåller du dig till det med den ideologiska förankringen? Mm. Du är väldigt stolt liberal. Känner du att du kan lägga dig i linje med den ideologiska förankringen som Sverigedemokraterna Nej, har? Nej, det är klart att absolut inte. Vi kan inte ens lägga oss i linje med någon annan ideologi. Liberalismen är den renaste, bästa, finaste ideologin. Alltid, i alla tider och alltid kommer vara så. Så att för oss handlar det om att ta makten för att genomföra vår politik. Sen vet vi att i Sverige så fungerar det så. Att ska man få igenom ett förslag så måste man söka majoriteter i riksdagen. Vi kommer inte att bli 51% som parti, vi kommer söka majoriteter. Hur mycket kommer ni behöva kompromissa med om ni står där med Sverigedemokraterna då?
Ja, fast det är två saker. Om ni röstar på mig så behöver jag inte kompromissa speciellt mycket med Sverigedemokraterna. Det är för att Sverigedemokraterna växer som alla börjar prata om att kompromissa med Sverigedemokraterna. Mm. Men om alla röstar på partier som de tycker har politik och program för att lyfta utsatta områden, för att lyfta vårt land, då finns det ingen anledning att rösta på Sverigedemokraterna. Jag går till val på vår reformagenda, vår politik, för ortslyftet. Över 200 förslag för skola, jobb, demokrati, jämställdhet, boendefrågor. Det går jag till val på. Och det är det jag ska förhandla med borgerliga partier, men också andra partier i riksdagen, att få igenom. Politik handlar om att kunna resa sig upp från förhandlingsbordet. Det finns inget parti i Sveriges riksdag som har fått igenom all sin politik, och framförallt inte massa obskyra idéer som partier ibland har. Det gör inte det. Varför skulle man förvänta sig att just SD ska få det? Varför skulle alla lägga sig för SD? Det finns väl ingen anledning. De får anpassa sig till alla andra. Vi är 7 andra partier i riksdagen utöver SD. Det är verkligheten. Vi hoppas att det inte blir många kompromisser för din del. Och vi går vidare, Janko. Det kommer inte bli några kompromisser för min del. Jag är inte kompromissvillig kvinna. Nu har vi en rolig lek framför oss, Janko. Vår redaktion har gjort ett fantastiskt grävjobb och hittat massa intressanta fakta och spännande saker om våra partiledare. Du är vår nästa försökskanin, och vi har fått i uppdrag att, eller vi har gett Kakan uppdraget att få gissa lite kring vem du är egentligen. Jag tycker mer att det är jag som är försökskaninen. Ja, det är mer du som är försökskaninen, ja. Precis. Ja. Så är det, helt rätt. Och, nu har jag gått på min känsla här, ja, vad jag tror att du har på kontoret, precis, vad du gillar att äta, semestra, vad du gör, liksom, vad och du lyssnar på. Och så ska du säga då nu, hur många rätt har Kakan egentligen? Ja, men vi ska gå igenom här. Mm. Så vi börjar här. Favoritresmål? Hemma. Jag är helst hemma faktiskt. Det är du och Per. Det är du och Per Bolund. Det är vi. Varför det? Jag blir väldigt rastlös när jag ska resa. Jag tycker det är jobbigt att ta sig till resmålen. Jag tycker det är lika jobbigt när jag ska hem. Så jag vill helst vara hemma. Ja. Det är alltid trevligt när man är på plats, men det känns inte alltid värt det. Men tänk också, du har inte så mycket semester, va? Du vill maxa liksom ledigheten. Ja, man vill ju inte resa till Asien. Jag reser ju självklart ibland till Kongo, till Burundi, därför att jag har mina släktingar där. Så det är en sån resa jag måste ta mig igenom. Men jag åker inte till Asien, till Australien. Så du åker till typ Västerås? Jag åker typ till Värmland, till Skillingmark. Har du stuga där eller? Ja. Gud vad mysigt. Men hur många rätt har Kakan egentligen, först och främst? Favoritlåt... Du får inte säga högt. Ja. Bara säg en... Inget rätt där. Inget rätt... Nej, inget rätt där heller. Favoritlåt. Kontoret, foto på mig och Obama. Nej, det har jag inte. Men jag har Obama hemma. Alltså personen? Exakt. Favoritfilm? Nej. Och mat? Nej. Men Janko, någonting här som du ändå kan tänka dig, ja, vet du vad, Svenska fjällen, det är inte så dumt. Svenska fjällen? Ja. Ja, visst, absolut. Men det får bara inte vara för kallt. Nej, precis. Man kan vara där på sommaren också. Jag vandrar gärna. Det är trevligt. Men jag vill ju åka skidor när det är ungefär som i Alperna. När man tar av sig jackan och sitter där. Och, ja, det är ungefär skidåkning för mig. Inte när det är minus 15 grader. Men vad har du på kontoret då? Har du en bild på dig och mig? Nej, det har jag inte. Inte än. Nej, men jag har tavlor av Vera Nilsson. Jag tror så. Konstnär som har målat afro... ansikten. Jag hittade det här i arkivet på rikten och föll för dem direkt. Så de tavlorna har jag. Är det din favorit? Nej, det är ingen favorit. Alltså, det är det jag har på kontoret. Okay. Vi måste ju gå in till arkivet och ta saker från arkivet. Jag har inte tagit någonting hemifrån. Men jag tänkte ta med mig en. Jag har en tavla också på Mandela som jag köpte när jag var i Sydafrika. Den hade jag velat ta in till kontoret, men det finns ingen bra plats. Passar inte riktigt där. Du får be om ett större rum. Så här kan du inte ha den, Janko. Det är därför jag måste bli statsminister, så jag får ett större rum så jag kan ha Mandela på väggen. Men du, nu går vi vidare. Din hemester kommer ju passa jättebra under fotbolls-EM. Ja, men du vet, jag spelar hellre än nämen, tittar. Vad kul att du säger det, för då tar vi nämligen in fotbollsspelet. Ja, så ska nu ska ni köra, ja. Yes, ja. Jag spelar hellre. Nu ska hon vara kaxig här. Okej,
Nu ska vi se. Och då menar du att du ska kolla på EM alls? Jag tror nog inte det. Jag tycker att det är den bästa... Jag tittar väldigt lite på sport. Jag är utövar, men du kommer kunna se. Nej, men de syns väl knappt. Det går så fort. Man får kolla noga. Är inte du en fotbollsmorsa? Jo. Som sitter i läktaren? Nej, men jag är fotbollsmorsa, men jag sitter inte på läktaren. Okay. Jag till och med faktiskt... Mina barn var ganska duktiga när de växte upp. Nu är de ju 19, fyller 20 snart. Ja. Jag till och med... Jag var statsråd när jag kom till en match 10 minuter för sent på morgonen. Och klockan 8. Ja. Och så säger den här tränaren, skäller på mig för att jag är 10 minuter sen. Och jag tänkte, vad är det här? Det är det barn som ska spela. Och då säger han så här, då ska de inte gå avancerat lag. Jag bara, va? Går de avancerat lag? Då flyttar vi till mindre avancerat lag. Ja. Jag tycker man ska ha roligt. Ska. Att, ja, och nu ska vi ha roligt här, Nyamko. Nu ska ni köra här. Så jag är inte så mycket på läktaren. Sitter du och är liksom bra nu? För nu blir det match. Du fattar att de här är dina liksom? De? Nej, de har handtag. Ja, okej. Okay. Precis. Ja, just det, precis, det är klart. Precis. Det här klarar ni fint alltså. Nu måste jag bara få rätt ställning här. Okej. Okej, det är först en till ett då. Nej. Nu kör ni. Nej, självmål! Det är på liv och död. Det är riktigt nära här, Kakan. Sätter du den här nu? Du måste nej! Gud, det var så nära att jag gjorde... Stick, Nyamko. Bra kämpat. Men nu ska ni vidare. Det var snyggt. Jag sa det, spela hellre än titta. Ja. Nyamko, är du hungrig? Ja, verkligen. Vi går ut. Tack. Jättekul att träffa dig. Ha det så bra. Tack. Ta hand om dig. Tack till mig. Häng med här. Välkommen ut. Jag kan berätta för dig att jag har ätit frukost här redan. Jag går liksom hit hela tiden och bara, har ni någonting att bjuda på? Har ni någonting att bjuda på? Hello ladies, här kommer Nyamko. Hej, tack så mycket. Så gott det doftar. Känner du till Jalla, vad det är? Nej, jag har fått höra inför att jag skulle komma hit. Men berätta gärna lite mer. Du får jättegärna berätta Jalla-historien så pratar jag om mat. Oj, men vad spännande. Vi är ett arbetsintegrerande socialt företag där vi jobbar med utrikesfödda kvinnor bland annat. Och stöttar i integreringen till arbetslivet. Och det gör vi genom arbetsträning. Men hur vi gör det, är ju genom mat. Ja, precis. För det kan ju alla vara med på, känner igen så. Ja. Verkligen. Ja, så där har vi Jocelyn, ja, precis. Som är kökschef. Mm. Jajamän. Jobbar som kökschef på Jalla Rinkeby. Ja. Och även hand om arbetsträningen. Där jag hjälper till att lära kvinnorna liksom grunden av kökskunskap så att säga. Hur man håller en kniv och så. Precis. Jag tror till och med ni fattar, för jag har ju besökt Jalla er faktiskt, men andra delar av landet. Jag kopplar inte riktigt att det var samma. Det är ju franchise. Ja, just det. Precis, det är ju franchise typ. Ja, liknande. Vi är ett stort nätverk där vi jobbar enligt Jalla-metoden. Just det. Och Jalla-trappan, precis som du säger, i Malmö är ju förgrundarna som har funnits i mängder med år. Exakt. Och de riktar ju metoderna för att de ska... Det är mot kvinnorna och framförallt utrikesfödda kvinnor. Precis. Så att det är det konceptet som vi jobbar med. Sen ju att vi har våran restaurang och att vi gör våran typ av mat. Okay. Ja. Maten är ju med influenser från alla de kvinnorna som vi tar emot. Och idag är det ju från... Idag är det från Venezuela, maten alltså. Mm. Så vi har ju 9 olika nationaliteter den här veckan. Ja. Jag pratade lite om regelverk för företagande, fakturering, deklarationer och så. Vad tänker ni? Hur tycker ni där? Eller tycker de här kvinnorna som är här, om man skulle nu vilja göra eget, öppna eget, servera egen mat, eget företag? Jag kan ta en del av det. Vi försöker att prata och vi motiverar och inspirerar till att starta eget.
Vi har en av kvinnorna som har varit i hos Jalla som har startat eget och har en egen sås som hon säljer här i Rinkeby. Den där chilisåsen. Den här chilisåsen, din Nimos chilisås, fantastisk. Så genom att berätta goda exempel, genom att även nätverka tillsammans med organisationer som jobbar med kvinnligt företagande eller företagande överhuvudtaget, hur gör man? Så att vi tror på att visa goda exempel, att visa hur vägen gick för de här kvinnorna. Att regelverken kommer sen. Ja, precis. De är ju jätteviktiga. Och jag tror att, men det är väl där det kan bli stopp. Jag känner jag själv försökt vara företagare. Det är klart man kan sitt hantverk och det är det man vill hålla på med. Och helt plötsligt så bara, jag ska deklarera, hur funkar det här? Men det är också för att du hellre ville vara politiker än Nyamko. Ja. Kanske alltså, det. Ja, det var därför jag tyckte det var jobbigt precis. Med deklarationer och fakturor och så vidare. Ja, det är sant. Det kanske var så. Men jag upplevde ändå och upplever att det fortfarande kan vara jobbigt och svårt. Men det är svårt. Våran, eller om man säger så här, det första trappsteget som vi gör, det är ju egentligen den första raden på CV:t. Mm. Väldigt, väldigt många gånger. Man har ingen rejäl arbetslivserfarenhet från yrkesarbete eller förvärvsarbete där jag får min lön. Däremot så har man ju väldigt många andra väldigt viktiga erfarenheter med sig som man sen då kan realisera genom att starta eget till exempel. Exakt. Eller förvärvsarbeta. Men det är ett enormt regelverk att ta sig igenom och väldigt mycket information. Som jag ser, det går. Men jag tror att man kanske, det är längre tid som behövs. Har ni idéer på hur man kan korta de där ledtiderna genom och vilka regler som man behöver förenkla? Tänker på själva reglerna. Ja. Utifrån projektet som ni gör. Väldigt svårt, men det som jag tror på det är att just prata om de goda exemplen, visa på människor som har lyckats och i detalj, vad var det de gjorde för någonting, och framförallt vilket nätverk behövde man kanske runt sig. Just det. Där ser jag både olika myndigheter, även personer ifrån privata näringslivet som behövs, men även kanske rent personlig hjälp, att hjälpa till och guida, vilka hemsidor är det man ska till, hur fyller man i de här blanketterna. Till exempel. Hur finansierar ni? Det här är en ekonomisk förening. Mm. Så att den ena delen, det är den kommersiella delen som drivs av den här restaurang- och cateringverksamheten. Mm. Och den andra delen är den arbetsintegrerande, det vill säga att vi tar emot kvinnor i arbetsträning. Mm. Någon privat och då är det arbetsförmedlingen. Investerare som har visat intresse, eller? Vi grundades av Byggvästa, ett initiativ. Som bygger lägenheter och då undrar man så här, vad är det för någonting som behövs i Rinkeby? Ja. Och då är det en mötesplats för kvinnor. Ja. Så det, den delen är enormt viktig. Mm. Så att vi ser ju att nyckeln är ju att kunna nätverka med samtliga, med myndigheter, med privata näringslivet, med den ideella sektorn. Mm. Och ett sånt nätverkande och samverkan är nödvändigt skulle jag säga. Okay. Nyamko, är du bra på att laga mat? Ja, jag har blivit bra sen jag blev mamma. Bra. Är du bra på att äta mat? Ja, mycket mat. Jag, inte så mycket förrätter och efterrätter, men varm mat, ja. Alltså det här är, jag har redan ätit det här till frukost. Ja. Berätta vad det här är. Det här är arepas från Venezuela. Mm. Så det är ett glutenfritt majsbröd. Ska jag ta det där? Varsågod. Som vi först försteker det och sen så ugnsbakas det. Mm. Och sen har jag gjort en kycklingröra med avokado, chili, koriander och en bönröra som i Venezuela heter caraotas med vit ost, chili, koriander, vitlök. Koriander är min liksom huvud. Precis, fantastiskt. Sen finns ju sådana som antingen gillar det eller hatar eller det. Inte, jag råkar i alla fall tycka om det. Schysst. Ja. Men det här är så gott. Jag spillde på hela min tröja det här. Oj. Så då fick jag fick vända den bara ut och in. Ja, men är jag är värsta politiken. Jag är så lösningsorienterad. Ja, om du kollar på ryggen så har jag jättestora fläckar här. Ja. Tack så mycket. Nu ska vi äta i alla fall. Jag skulle vilja äta sen när jag har pratat. Tack så mycket. Det. Nu ska jag gå och prata med vår politiska panel. Trevligt att få träffa dig. Det var länge sen. Jag tar med den här. Rör inte den här nu. Hej då. Thank you.